Ja, hallå allihopa, det här är dags att se här. Idag ska vi spela Stanley Parable. Det är jättemånga som har spelat det förut. Sett jättemånga spelare också. Ja, det är bara det. Så bara så här. Sätter på achievements. Lite mycket, det är typ det är lite roligt game. Det är ett gammalt Half-Life 2-mod tror jag. Ja. Och ja, jag har släppt som spel. Jag köpte det jättebilligt för det var på rea nu på Steam Samsite. Och jag spelade jättelänge men jag har inte orkat. Ja, nu kör vi. The end is never end, the end is never end, the end is never end, the end is loading. Never. Oh. Ja men det är fin laddning här. Oj oj oj, titta FPSen är inte bra. 18 FPS. Nu försvann FPSen. Det är bra. Ja, nu laddar den så. En FPS. Wow. Han bara en. Fattar ingenting. Jag tror det händer ganska mycket just nu. This is the story of a man named Stanley. Får vi lyssna. Stanley worked for a company in a big building where he was employee number 427. Ja. Employee number 427's job was simple. He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons on a keyboard. Orders came to him through a monitor on his desk, telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order. This is what employee 427 did every day of every month of every year. And although others might have considered it soul-rending, Stanley relished every moment that the orders came in, though he had been made exactly for this job. And Stanley was happy. Ja, men det är bra att han är glad i alla fall. And then one day, something very peculiar happened. Something that would forever change Stanley. Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not one single order had arrived on the monitor for him to follow. No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say hi. Never in all his years at the company had this happened. This complete isolation. Something was very clearly wrong. Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time. But as he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office. Alltså, det går ut ur offiset, okej. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Ja, det är det här hållet. Det här mötesrummet. Stanley went around touching every little thing in the office, but it didn't make a single difference, nor did it advance the story in any way. Okay. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Left, sa du? Okej. Vi går vidare här. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Consulting whiteboard manager. Okay. What's left? Using everything is okay. Går den öppna? Oh, wait. Stanley stepped into the broom closet, but there was nothing here, so he turned around and got back on track. Man kan ducka det här spelet, fan vad coolt. Jag stänger dörren. Kan man gå runt där? Kvast, kan vi leka med kvast? There was nothing here. No choice to make, no path to follow. Just an empty broom closet. No reason to still be here. Det är en atombomb. Hör du det? Hör du det röst? Det är en atombomb. Jag vill klicka på
på It was någonting så baffling låter det. that Stanley was still just sitting in the broom closet. He wasn't even doing anything. At least if there was something to interact with, he'd be justified in some way. As it is, he's literally just standing there doing sweet FA. Ja, men alltså om du säger det så det måste ju finnas någonting att klicka på här. Det går att välta. Are you really still in the broom closet? Standing around doing nothing? Oh. Why? Please offer me some explanation here. I'm genuinely confused. Ja, men jag vet inte, det måste finnas något att göra. Ja. Vad ska vi göra? Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Kan vi gå upp då? Går upp med den. Det kanske var det hållet. Det gick inte öppna. Och sitta här i stolarna. Nej, det går inte att göra någonting. Nej, då är det väl hitåt då. Stepping into his manager's office, Stanley was once again... telefonen kommer snart.
Jag vet inte vad det där var, men det lät inte bra. Jag har ingen aning vad det där var. Hej då. Oj. Ljudet var av. Okej, den kör på 3, 2, 1. Hallå, nu är jag tillbaka här. Det var jävligt länge, jävligt konstigt. Jävligt konstigt telefonsamtal. To discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this. What dark secret was being held from him? What he could not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been keeping from him. And so the boss had assigned it an extra secret PIN number. 2845. But of course, Stanley couldn't possibly have known this. 5-4. Nej, alltså det är ju ingen... Det finns inget sätt i hela världen som jag skulle kunna veta att det var 2845. Yet incredibly, by simply pushing random buttons on the keypad, Stanley happened to input the correct code by och så ringer det igen, så vi ses snart. Ja, hallå igen. Herregud. Okej. Men det kan du inte få. Jag sitter här i mitt kök och väntar på att mamma ska säga att vi ska åka. Ja, det är mycket roligare med. Men om jag inte är med så blir det ju roligare för dig. Jo, för då är det, om du vänder på det då, så
så blir det som att jag är där fast jag ändå inte är där. Jag slipper vara där. Men om du tänker en gammal teori så borde du kunna vända på det och då blir det dubbelt så mycket. Så det blir som att jag är där 2 gånger och jag slipper vara där. Nej, det behöver jag inte. Nej, för om du pratar med mig så måste jag ju vara där. Jo, men det är så det är. Jo, men det måste ju vara så. Det finns ju inget annat sätt. Nej, usch. Ja, då kommer jag inte. Jävla igelskott här. Nej, ser det inte som en diss. Nej, men puss och hej då. Okej då. Det är inte snällt. Det är inte snällt. Jag förstår. Jag tror inte du... Nej, vad kommer inte det? De kommer att klaga på att det är för långt att gå. Aj. Ja, nu säger jag. Hej då. Hej då. Ja. Jag vet inte. Ja, nu är jag tillbaka. He stepped into the newly opened passageway. Ja, det var den där, vad heter det? Det heter, vad heter det? Spis, eller? Upp med spis, ja, upp med spis. Det var någon jävla lampa, varför skulle man ha en lampa där? Det verkar vara under konstruktion. Mörkt det var där. Jag kan trycka på knappen. Jag älskar det här. Lyssna så gott det låter. Här försvann det. Loading, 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 loading. Snart klar. Descending deeper into the building, Stanley realized he felt a bit peculiar. It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job. Why did he feel this now? And for years, it had never occurred to him. This question would not go unanswered for long. Varför går det ens upp? Oj, nu gick den sönder så ja, jag får väl hitta en annan väg upp då. Konstig lampa. En röd lampa. Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Jaha, vi ska kolla Executor number 9414. Escape. Ja. Men han sa att vi skulle gå in så vi går in här. Kan man trycka på... The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? Ja, jag har allt styrkan att kolla upp saker. Jag gillar däremot att det är överallt jättejämnt här. Där är det lite random. Där också. Men så att det där ser bara konstigt ut. Det är någon väg där man kan komma ut här. Vilken smiley.
Now the monitors jumped to life, their true nature revealed. Each bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers. The lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley, one of them, eternally monitored in this place. Vad vi 4 to 7 ska se om vi kan hitta oss. Kommer det inte bli siffror igen?